Hej, Robert här. Follow a Farmer 2023. Vi kommer gå runt på gården och kolla lite vad som är på gång så här nu hos oss. Slutet av mars. Så kommer även vi få besöket av Andreas från BASF. Jag gillar att prata om vad vi gör, berätta vad vi gör och varför vi gör. Både för kollegor och för konsumenter, för politiker. Så att vi försöker ha en transparent och öppen verksamhet och tycker det är jättekul att förmedla vårt budskap. Nu är vi i våran spannmålsanläggning. Den var ny till skörd 2015. För oss var det en riktig höjdare att bygga det här. Vi hade 2 gamla spannmålsanläggningar som skapade jobb dygnet runt i hela skörden. Nu sköter jag spannmålsanläggningen med datorn och telefonen. Anläggningen kostade knappt 8 miljoner. Och det är jättemycket pengar, men för mig är det helt klart värt att ha den här anläggningen. Nu har jag ett liv på hösten och jag kan laga in all spannmål. Jag kan sälja spannmålen när jag tycker att priset är okej och till vem jag vill när jag vill. Jag får kämpa jättemycket med räntor och amorteringar, men det är helt klart värt för våran odling och hela företaget att ha den här anläggningen som ett hjärta i våran spannmålsodling. Fotosyntesen är grunden för allt liv och vi vill jobba med naturen hela tiden. Jag rör mig mycket i skogen, jag sköter skogen, jag hugger träd, alltså jag är på vintern och fältarbetena och naturen och djuren går och betar i sådana marker vi aldrig kunde komma åt annars. Så att alltså samspelet med naturen är för mig och våra grabbar som jobbar här jätteviktigt. Det kommer kalvar varje dag nu, alltså det kommer nytt liv hela tiden. Nya kalvar. Vi måste veta så alldeles snart kommer på grönska. Vi såg på våren och det spirar liksom, åkrar, ängar, blommor, örter, liksom, allt liv som skjuter upp. Det är fantastiskt att se. Vi har även min bror och jag lite intresse för gamla maskiner. Svensk industrihistoria. Så vi har ett antal veteranmaskiner av olika slag. Där är en Parka, ASI Parka. 1254. Det var deras flaggskepp då, slutet på 60, början på 70-talet. Den här är drygt 50 år gammal och den är inte kanske så kul att köra, men den är jävligt frän att ha. Så den här blir kvar på gården länge. Den har jag nyss köpt, så den här är lite stolthet faktiskt. Det här är kul. Det var inte så morgontrött. Gården Hallstaberg är en släktgård. Min farfars farfar köpte den här gården år 1900. Brorsan och jag är då alltså 50 generationen som brukar gården. Vår filosofi har varit liksom att vi kanske inte vill växa jättemycket med mark. Absolut vill vi ha mer mark, men den mark vi har är vi noga med att vi har täckdikat under många år. Vi har kalkat, vi har strukturkalkat. Så vi har liksom försökt att höja pH-värdet, vi försöker höja mullhalten och sköta om den jord vi har med dikningar, sköta om brunnar. Och vi tycker att det är bättre att den mark vi har, att den ska producera bra. Fy fan vad blött det är! För en vecka sedan hade vi snö på det här fältet, eller hela nejden här. Snön har gått bort, kärlen har börjat på släppa lite grann i ytan. Rötterna är hyggligt faktiskt välartade sedan hösten. Bladen har vissnat ner givetvis här, så det är jättesvårt att räkna plantor just nu, men rotmassan ser ut att vara helt okej faktiskt vid den här enkla kollen här. Men vi hade en väldigt fin bestockning i höstas, så jag är full av tillförsikt här. Välkommen! Här nu i år då, så vill jag ha, det ska vi köra på Axan. 2, kanske 3 givor. Första givan blir bara drygt 100 kilo rakt av med kväve. Sen är det väl tanken en sensor, 1 eller kanske 2 gånger. Och sen är det ogräsbekämpning.
och kanske lite svamp. Just det. Lite svamp tidigt, vill inte ha greening-effekter för jag ska ha höstraps här. Så jag ska hinna få moget norinvete, få bort halmen och tempo så höstraps är min plan här. Nej, jag tänker det här är ett perfekt fält för just den här biostimulanten som VSF har, som vi pratade om på telefon. Absolut. Att vi gör ett enkelt upplägg helt enkelt av det. Vi förändrar ingenting i kvävegivan. Nej. Utan att vi lägger ut det behandlat och obehandlat. Och så ser vi vad det kan ge. För det borde stimulera dels skördenivån men också halmnivån till viss del. Att vi utnyttjar kvävet på ett bättre sätt. Så det kan bli väldigt perfekt här där vi har de möjligheterna. När vi producerar mat här, alltså vi skapar arbetstillfällen i Sverige. Vi skapar välstånd i Sverige, vi skapar skatteintäkter, exportintäkter och alltså vi måste ha en livsmedelsproduktion i Sverige för att kunna liksom vara stabila inför framtiden. Och jag vill vara en del av detta. Det som är roligt med Robert, dels att de har en sån fantastisk verksamhet som är väldigt bred och också Roberts intresse eller hur mycket han brinner för svenskt lantbruk och att lobba för svenskt lantbruk gentemot politiker, både lokalt men också nationellt. Vi brukar totalt cirka 480 hektar åkermark. Och nu kan man säga att ungefär hälften är ekologiskt, kravgodkänt och den andra halvan är konventionellt. Alla djur är ekologiska. Den ekologiska driften är då våra djur och vi producerar då foder till vinterfoder på våra vallar och vi har bete på en del åkermarker. Sen i år är det ungefär 60 hektar vårvete ekologiskt i den odlingen. Den konventionella odlingen är lite mer, alltså det är höstvetetungt. Höstvete och förfrukt, gärna korn eller ärtor, även lite höstraps. Här Andreas är ett fält för Follow Farmer 2023. Drygt 30 hektar ska vara maltkorn, makoff här. Okay. Vi kommer att odla 60 hektar makoff ungefär under 2023. Och här var det vete i fjol. Ja. Vi kommer att göra en glyfosatbehandling så fort vi kan i vår. För att få helt rent, maltkorn ska vara helt rent från andra sorters spannmål. Så sen är det makoff här då och kommer göra en grundgiva med gödning 24-4-5. Och sen tilläggsgödsel efter behov, en sensor förmodligen då. Och här vill jag jättegärna ha hjälp utav dig. För att makoffen ska vara frisk och ren och sund. Så jag har jättebra vara att sälja till malten sen då, vikingmalt. Då ska vi följa det här fältet under säsongen och så håller vi koll på hur grödan mår helt enkelt. Ja. Och vilka eventuella insatser vi behöver göra på fungicidsidan eller på svampsidan. Ja, det var allt för idag. Nästa gång vi ses i april så kommer vi att bekämpa ogräs i höstvetena. Vi kommer att vårså och vi kommer att sprida skit på våra vallar och åkrar. Jättekul om ni vill hänga med igen då. Välkomna tillbaka. Hej då!